Nej, men titta här. Vem är det som sitter bredvid mig nu? Är det min blivande fru? Nej. Det blir det. Nej, skämt åsido, idag så ska vi göra en väldigt, väldigt annorlunda video här på min kanal. Jag har faktiskt... Detta har... Fucking... Det vi ska göra idag har hänt mig en gång tidigare, hela mitt liv. Jag har blivit sminkad en gång i mitt liv. Idag så ska jag bli det för andra gången. Förhoppningsvis inte bli sminkad. Jo, kommer jag. Nej. Det vi ska göra idag är att vi ska svara på frågor. Det kommer alltså då vara en frågesport mellan mig och Amanda. Vi kommer ställa frågor till varandra. Och är det som så att jag svarar fel på frågan, så får du alltså sminka mig. Det kan vara vilka sorters frågor som helst. Nej, det kan inte. Där gjorde jag bort. Till exempel sportfrågor, historiefrågor, geografi, musikfrågor, filmfrågor, allt möjligt. Ska vi vara bra? Vad är det för bra? Jag vet, jag vet inte. Skönt. Bort. Avlägsna dig. Blopp. Och nu är det som så här. Svarar Amanda fel på min fråga, så får jag välja ett parti. Sminka dig på. Ja, jag hoppas du någonstans ser ansiktet. Eller? Ja, det är väl där man sminkar på, va? Ja, men man kan sminka sig vilja kroppen. Ja, men det blir inget i denna video. Nästa video del 2. Ja, off cam. Detsamma gäller ju för Amanda. Hon kan ställa en fråga till mig, så har jag fel på frågan, så får hon välja ett ställe att sminka mig på. Det kan vara läpparna, det kan vara vart som helst. Jag vet, de behövs inte. Nej. Så svaren, så är det inte. Vi ska ställa frågor till varandra. Mm. Det ska bli väldigt, väldigt roligt att se vem som är bäst. Det är jag som är bäst, det vet ju alla. Nu kör vi. Oh. Och vi ska göra som sagt, att vi ska köra sten, sax, påse om vem som börjar. Det är jag jättedålig på. Fan, kan du vara dålig på sten, sax, påse? Sten, sax, påse. Jaha, vad fan var det där? Vem fan kör sten, sax, påse på det sättet? Det är ju sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Nej, påse. Det är inte fan. Det är inget ord som är tvåbetonat. Där gjorde stockholmarna bort sig. Sten, sax, påse. Aj, fuskar. Sten, sax, påse. Då började du ställa frågan till mig. Vi kör på sportfritid. Okej. Vilket land har rekordet i flest gjorda mål under ett VM-slutspel i fotboll för herrar? Tyskland, Spanien, Ungern eller Brasilien? Jag gissar på Tyskland, gissar jag på. Ja, nu kör på Tyskland. Och det var fel! Så jag får sminka mig valfri. Ja, okej, vad har du valt nu då? Jag tycker så här att du har ju väldigt fin hy. Väldigt fina ögonbryn och väldigt fina ögonfransar. Du kan inte ta och måla hans ögonbryn liksom, det blir inget. Så jag tänkte att du får rouge. Okej. För de grabbarna, jag har ju väldigt många följare som är grabbar, va? Ja. Så nu får du förklara vad rouge är, för det vet inte ens jag vad det är. Nej, rouge är någonting man har på kinderna. Att man ska se lite cute ut. Okej. Okay. Någonting jag själv har märkt då, det är att jag är väldigt stressad. Och det är mina säckar här, va? Jaha, vill du ha concealer sen? Vill du ha concealer? Nej, men du sa att man skulle lägga det här i. Men nu sa jag rouge. Mm. Men vill du inte ha... det då? Nej, men okay. Vill du ha concealer? Nej, det ska du bestämma. Jag ska inte bestämma själv. Men jag tänkte inte. Nej, men concealer. Du bestämmer helt och hållet. Nej, men nu blir det concealer. Okej. Okay. Åh, vad kul. Jag tänkte inte ens på det. Tack. Om man får concealer så måste man ju sätta den med någonting. Vad sa vi? Vad måste man göra? Så nu ska du få lite foundation concealer här. Kolla nu. Petar man inte ögat nu med dina naglar? Det är väldigt svårt att... Aj! Det är väldigt svårt att göra med händerna. Men här, vad fan ska man annars göra med? Beauty blender eller någon verktyg. Men nu blev det händerna för att du och jag är bästa vänner. Och då... Försök korrekt, Olof. Försök inte peta ut mitt öga. Mm, det är någon skillnad. Okej, så det var det gjort. Som ni ser så är ju Amanda lite sminkad redan, va? Men det får vi stå ut med. Okej, fråga till Amanda. Oh, det kan, kan vi till och med svara rätt. Vilken grönsak är Justin Biebers favoritgrönsak? Men jag gillar tomat. Vänta. Okay. Vi har alltså gurka, vi har morot, vi har tomat och vi har zucchini. Ja. Och jag vill egentligen säga zucchini då, men det blir tomat. Åh, Amanda svarar fel. Oh, du skulle svara gurka. Ah.
sånt. Men det är korrekt, för nu ska jag sminka Amanda. Jag har ju sett din lilla väska här va, med godis i va. Vad var detta för något? Det är ett läppstift. Detta är inte läppstift. Jo, den där, de är mycket torrare. Vad är den? Det är en penna, det kan man ha såhär runt läppen så. Den här kör jag på. Ja. Penna. Vad är det för fucking fåglar som låter? Ah. Men du får... så är jag. Ah. Jag så. Ah. Jag känner att du spårade ur där. Vad hände, Olof? Allmänbildning. I vilken sjukdom dog den spanska diktatorn Francisco Franco år 1975? Men jag har hört någonting om att det är... Jag tror det är Parkinsons faktiskt. Ja, Parkinsons. Och det är korrekt. Det är korrekt. Olof är allmänbildad. Otroligt. Vilket år påbörjades konstruktionen av Berlinmuren? Jag var i Berlin förra veckan. Fin kille. Otroligt. Är det 1972, är det 1964, är det 1959 eller är det 1961? Egentligen vill jag svara 64 och 61, men jag svarar 59 för det är inget. Okej. Okay. Ja. Då ser vi. Det gör jag bort mig också. Det är fel. Nej, det var inte. Det är 1961, det är korrekt. Vi ska ta sån här färg som gör så att man kan... sån annan färg här. Trots allt så är ju jag som bestämmer va, för det är min kanal så jag kommer fuska nu. För jag ska få henne till att se så gudomlig som möjligt. Jag tycker det ser rätt fräckt ut. Hur ser det ut? Oh my god. Oh shit. Oh my god. Fan, vad är det här? Det är det värsta jag sett. Du ser ut som en gudinna. Nej. En egyptisk varelse. Åh. Olle har ju väldigt fina läppar har jag sett. Jag är inte så. Vaffa. Åh, otroligt. Då ska jag se hur fin... Vänta, kolla. Ah, fy fan vad härligt. Ah! Du i alla fall skulle försöka. Ja, men då försöker jag. Då vet jag definitivt vad jag ska göra till nästa gång. Har vi någon svart penna eller något sånt? Då har vi alltså mascara här jag ska använda på Amanda. Fast, jätteskoj. Fast vänta, jag har redan löst en fransor. Varför skulle du använda det för? Det får du se. Oh my god! Vänta nu. Jag fick världens bästa idé just nu. Seriös? Jajamensan! Och du fortsätter blunda. Åh oh, fan, så är jag ut. Kolla ögon. Jag vet inte, vad ser jag ut som? Du såg ut som blandning mellan en ödla och en spindel. Ja, nej men jag kände så när jag öppnade ögonen såg jag typ en tjur. Alltså förstår du? Alltså jag gillar ju ögonskugga. Jag tycker ögonskuggan är cool, Olle. Jag är färgglad och du är inte färgglad. Mm. Ja, du tänker att nu ska du få massa färg. Ja, men vad fan? Du får göra... Du har... Du... Ah... Det är så sjukt fint så fint. Fan vad snygg där. Hjärta och massa kladd. Och du kan titta. Då får du sminka mig en gång till så avslutar vi denna videon. Så nu ska hon totalt förstöra mitt ansikte. Ja. Så det blir det sista ni ser.
Otroligt. Kleas. Yay! Ja då! Fin kille! Färdiga där eller? Ja. Är du nöjd med... Oj, detta alltså, vet du fan. Han är så snygg så det finns inte. Ah! Stora läppar har ju varit inne nu ett tag. Vet du vad jag tänkte? Värsta sätt. Så jag markerar dem som är ännu större. Förstår du? Det är så jag inte klokt. Okej, så detta var allt för denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt den har varit rolig. Trots allt att det är inte detta jag lägger upp på min kanal. Men det var roligt. Va? Ja, testa smink. Oh. Hur var det? Det var inte något vidare, men... Jag tycker... Ni har nog tyckt det var mycket roligare att kolla på denna videon än... vad jag har upplevt det. Ja, jag tror du tyckte det var kul att umgås med mig. Ja, det kan diskuteras. Det ni ska göra nu, det är såklart att gå in och kika på Amandas kanal. Så gå in och kika in Amandas videos. Väldigt fin tjej, väldigt, vad ska man säga, hypad tjej. Så där är aldrig en tråkig video. Det är otroligt. Sen som alltid så får ni givetvis inte glömma att prenumerera på mig. Tumma ner för att tumma ner om ni hatar mig. Man kan inte hata annars ett sådär. Och gilla videon om ni älskar Ulf. Tumma gärna upp om ni gillar videon så... Synes vi i nästa video. Har inte så mycket mer att säga. Nej. Så jag får ta och tacka för att ni har glott för nu denna videon slut. Ni får ha det gid. Glöm inte på något att gilla. Och så syns vi som vanligt i nästa vid. Ja, fan!